Vi har åkt långt norrut. Långt från asfalten, långt från täckningen och långt från vardagen. Här ska vi bo i en liten stuga utan el, laga maten över öppen eld och leva så enkelt som möjligt. Men det är inte därför som vi är här. Vi är här för öringen. Under de närmsta dagarna ska vi vandra längs bäckar, kasta bakom bakvatten och forsar och till slut ge oss på ett stort vatten i jakt på den stora öringen. Här finns björnar, mygg i mängder och några av Sveriges vackraste vyer. Förutom mig och Tobbe så har jag en av mina bästa vänner med mig här. Och han är en riktig bushman. Han bygger sin egen stuga på sin egna mark och vet hur det är att jobba med bara händerna. Öringfiske är någonting utav det bästa jag vet. Så det ska bli superkul att få följa med de här två herrarna och äventyra lite. Nu återstår det bara en sak och det är att se vad den norrländska vildmarken har att erbjuda. Varje resa har sin början någonstans. Vår börjar vid en liten kristallklar bäck som vi hittade på kartan långt innan vi lämnade hemmet. Och det känns passande, för det är också här öringens resa börjar. Nästan varje stor öring har en gång varit en liten fisk i ett litet strömmande vattendrag som det här. Här tillbringar den sin första tid innan den en dag vandrar ut i den stora sjön. Vi är ju i det björnrikaste området i Sverige och faktiskt även världen. Och vi åkte hit på en väg som kallas för Björnvägen. Och det är just därför att det finns mängder med björn. Och det råkar också vara så att vi bor vid den sjö där det observerats mest björn. Och inte nog med det, nu när vi går ner här till bäcken så ser vi stora spår som skulle kunna vara björn. Så man ryser lite här i kroppen här nu. Man vill ju både se en björn för det är stora häftiga djur. Men sen vill jag heller inte se en björn för de kan ju, om man har riktigt otur, attackera en. Men någonting jag inte tudelar på det är att jag vill fånga en sån här bäcköring. För den här ån som vi ska fiska, eller bäcken, ringar sig riktigt fint genom det här lilla myrlandskapet. Och den här omgivningen och landskapen, det är något av det vackraste jag sett. Nej, nu ryser man till lite här för nu ser jag bajs som inte jag känner igen i Småland. Så vad kan det här vara? Kan det vara björnbajs så då är vi något på spåren verkligen. Det är dags för Gissa bajset. Gissa bajset! Det måste vara ett stort djur. Jag vet att älgbajs ser inte ut sådär så det är typ bara björn kvar. Men skriv gärna i kommentarsfältet så att vi lär oss någonting. Vilket klart vatten det här är. Det är nog bland det klaraste jag sett. Ja, jättefint alltså. Och det är ju blå jungfruslända flög där. Man ska inte köra med för stora beten när man fiskar efter bäcköring. Så en liten myra spinnare. Och sen så har jag faktiskt med sånt där orange-spö. Det är 8 fot multispinn. Det kan vara lite styvt, men på nya platser här så vet man inte hur stora öringen blir. Så för på en riktigt stor öring vill man ändå kunna sätta lite press så att det inte går in i någon sten eller stock eller någonting. Alltså första kastet här i bäcken och jag ser tätt bakvatten direkt så jag drar. Nu har man känsla för det. Man vet liksom inte. Det är mitt ute i skogen. Jag har en direkt! Jag skojar inte! Nej! Ja och nej. Nej. Ja, nej. Men kust. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag är glad i första kastet. Det bara ser aset ut. Jag drar en öring på. Men jag kan säga så här att dagen är lite halvförstörd nu. För min ena fot är helt genomdyngsur. Så det var en bra start. I med öringen nu, det var känsliga. Ja. Där har du ditt hål, August. Ja, och snart ska ni få se min stövel också. För det är väl en klassiker nu i Team Galant. När inte Edvin är med så måste ju någon annan ta det jobbet. Så, jag är så blöt. Ja, nu kommer det väl då. Sumpen alltså, sumpen. Men det är så när man är ute här i vildmarken. Man får ta det liksom. Så nu är det en blöt stövel som gäller hela dagen. Och därför jag gillar läget och bara dra öringar ändå och vara glad. Oftast tycker jag att det kan stå flera bäcköringar på samma lilla fläck. För att det är någonting där de gillar.
Så jag tar och kastar ut också medan August fixar sig, gråter lite i bakgrunden. Och jag har den! Jag har den också, August! Jag fick en till! Vad är det? Vad säger du? Du kan sätta hov på. Hov? Ja. Men man ska vara ganska känsliga. Ja, vi tar och hämtar. Jag tar den, Tobbe. Jag kommer till en undsättning här. Hej! Det här är ju inte ens svårt. Alltså, det är så sjukt lätt ju att få öring här och de är så vackra alltså. Det här är bland den vackraste öringen jag sett. Vi måste ju ta en titt på den här. Sen är det viktigt att blöta händerna, så det gjorde jag innan. Ser ni hur fin den här öringen är, August? Det är... Man blir bara så tagen av det här. Det är skönhet på riktigt är det faktiskt. Verkligen. Nog för att sommaren är varm ibland, men ja, det är väl dags att ta på sig någonting här. Blöta strumpor och blöt stövel. Nu är det bara... Ja. Tänk om det kommer en björn och ska äta upp det, för att springa snabbt utan skor. Man springer bättre utan stövlar, så jag tror det är faktiskt bättre att bara slänga av sig dem barfota och ränna in i skogen. Klättra upp i träd ska man inte göra med björnar, det har jag lärt mig. KJ då, tredje försöket, är din tur. Ja, 2 öringar upp på 2 kast. Ingen press alls nu, känn ingen press, men vi har fått på 2 kast 2 öringar. Lycka till! Vi testar. Spinner ju inte. Nu. Nej! Nu börjar den spinna. Nej, den spinner ju inte ens. Nej, jag fick inte till kastet. Räknas det som ett kast då? Kör en gång till. Yes. Sabba mojot alltså. Nej, inte bra. Men, han kommer igen. Ja. Han har den! Öring! Hur mycket finns det här? Ja, hur mycket finns? Är Men, den är tjock. Vi tar hov. Jag tog upp den bara. Lägg den hoven, man måste vara känslig med dem. Ja, yes. Ja, de är så fina de här små rackarna. Men nu ska den få gå tillbaka illa kvickt. Innan vi fortsätter fisket efter bäcköring i kristallklara vatten ska vi backa bandet några timmar. För de kommande dagarna är det här vårt hem. En liten stuga utan el och rinnande vatten mitt ute i de jämtländska skogarna. Det är hit vi kommer tillbaka varje kväll för att laga maten över öppen eld, ladda om och planera nästa dags fiske. Men vår första kväll började inte riktigt som vi hade tänkt oss. Är det någon här som har spelat det här spelet Sänka skepp? För det är typ det jag känner efter vi har packat i den här båten full med prylar som behövs när man ska vara ute en vecka i Norrland. För att komma till den här stugan så måste vi ta båten, runda en udde och där ligger en jätteavsides. Men problemet nu är inte just det, utan det är att det är så himla mycket mygg och knott och sånt. Jag känner, vi måste bara runda udden nu alltså, annars blir vi uppbitna. Jag håller med! Skynda dig nu båten så drar vi. Kom igen. Nej. KJ, har du på bensinkranen? Klassisk grej. Jajamän! Nu kör vi då, mot stugan! Nu ser vi ju stugan här framme och den ser ju inte jättestor ut, men det kan bli mysigt. Nej, fan! Äggen! Tobbe! Åh, viktigaste maten! Åh! Jag stängde av bensinkranen så vi måste ro nu. Jag har nyss blivit av med 2 ägg. Och nu ska jag få ro också och vara hopp i landkalle. Jag vet inte, har ni liksom paktat er? Att jag ska göra allt jobb och ni bara ska titta på typ? Eller? Ja. Där. Grundstött, då är vi nog på land. Vi har helt seriöst stora problem. Den är låst. Här har vi nyckelskåpet. Den är låst. Och jag har inte fått koden av han som vi får hyra av. Mitt i natten. Och jag har ingen täckning så jag kan inte ringa honom. Ja, det är ju inte jag som inte tycker vi kan dricka sjövatten utan verkar vara andra som är lite känsliga. Men jag ska inte vara negativ nu, jag är skitglad. August, Ja. du kan vara glad i typ 5 sekunder för att ha ett problem. Vad är det då? Det är låst. Både till dörren och till nyckelskåpet. Nej. Det är bra att kolla först. Så inte dörren var öppen. Det är låst. Det är låst. Alltså jag har ingen täckning, jag kan inte ringa honom. Ja. Någon kan ha glömt att stänga ett fönster. Nu blir jag bli glad igen här för nu är det bara så här ironiskt nu vet så här. Jag har en plan, jag har inte testat den. Jag har liksom ingen täckning på Messenger. Men jag har inte testat att ringa honom än. Så det kan ju vara så att jag kan komma fram typ jättelite om jag ringer.
Välkommen till Telenor röstbrevlåda. Jag ringer igen. Tjena Moss. Vi är utelåsta, vi har inte fått någon kod i stugan. Det är det. Nu mina damer och herrar. Ja, det är inte mycket som går bra nu. Snart kraschar väl hans huvud med mot dörren. Nu sover vi. Hej då. Med första dagens dramatik bakom oss är det dags att återvända till det vi kom hit för. Den lilla bäcken har fortfarande några hemligheter kvar. Här är det naturen som sätter reglerna och det är precis därför vi är här. Oh. Hej! Bommar den? Alltså det hugger ju typ hela tiden här så man bara går till ett nytt ställe och kastar ut så hugger det liksom. Var gör det där? Och öring också. Det är inte liksom abborrfiske vi pratar om, det är öring. Oh, stor! Stor! Nej, jag fick en annan. Den här är typ... Här är bara en stor August. Åh, jag har den! Jag har den! Nej, det är inte den. Det är inte den. Men den är fin också. Att det första inte stannar kvar på kroken, men det bara visar potentialen. Hur mycket fisk som simmar här. Jag fattar inte hur mycket öringar som kan leva på samma ställe här. Och de är ju så fina. Och det som är häftigt med de här bäcköringar är att alla har olika teckningar. Det är ju inte en som är den andra lik. De är ju så snabba så de hinner ju aldrig svälja spinnarna, så de är ju väldigt lätta att kroka och så här. Den första bäcken levererar gott om öring, men vi letar efter någonting större, så vi bestämmer oss för att fortsätta. Bara några mil bort väntar ett helt annat vattendrag, och med en ny miljö kommer också nya möjligheter. Helt annorlunda ställe, mycket mer forsande och stora stenbumlingar runt om här. En helt annan miljö helt enkelt. Förra lilla bäcken kunde man fiska i stort sett överallt, men här efter så hårt strömmande vatten så är det bara bakvatten man kan fiska, och det är fördelen för man vet var fisken står. Nackdelen är att man måste gå ganska mycket och samtidigt bara kan göra korta kast. Det här stället är bara 2 meter brett mellan stenarna och det är inte mycket att fiska på. Och jag fastnade direkt. Åh, det kom loss. Kom igen nu. Oh, jag har skaplig. Den är kvar. Oj, ja! Ja, men det är verkligen så här sjukt. Små platser, gäller bara att komma rätt med spinnan. Kan du få dem alltså? Så häftigt. Det är fin med ju. Ja, så glad. Som alltid med öringar, snabb titt på den innan den får simma tillbaka i det fina, klara vattnet. Men som ni ser, lite annat mönster, en betydligt mörkare öring här alltså. Nej, så vacker. Så tacksam. Då fortsätter vi jobba oss neråt och testa nästa lucka. Det är gött att bara sitta här. Så fin miljö att bara vara i. Så även om man inte får fiska hela tiden så nice. Mellan stenarna får det bli. Ja, vad roligt. Det här vattnet är lite mörkare än vad det har varit i den tidigare bäcken. Så fiskarna blir också lite mörkare här. Och kolla bara vilka fina röda prickar som är på den här. Kolla. Nej, den är vild. Så vi släpper tillbaka den. Bakom den där stenen så är det ett stort bakvatten, eller stort är det ju inte, men det är ett litet bakvatten där. Och sådana ställen är precis som man ska fiska på. Så det är bara liksom kasta ut och hålla spinnen där. Där, jag hade den! På direkten. Ja, finns det en så finns det fler, så bara ut igen. Men det är sjukt hur mycket öringar det finns här. Kom igen nu, var en fisk här. Det tror jag dock. Oh. Kasta hov. Oh! Det är det här fiska handlar om. Vad kul! Det är lite akrobatik för att fiska på vissa ställen, men det lönar sig. Superfin och tjock bäcköring ska få simma tillbaka igen. Den nya bäcken bjöd på andra förutsättningar och utmaningar. Men det är något som drar oss tillbaka.
Tobias kan bara inte släppa den stora öringen som slet sig tidigare under dagen. Och ibland är det bättre att följa magkänslan än att fortsätta framåt. Vi bestämmer oss för att ge den första bäcken en sista chans. Nej, jag hade den. Jag har den. Hopp, det är stor. Hopp. Nej, sitter fast i skrev. Du måste gå dit. Höger. Ta den. KJ. Jag kommer. Och Tobbe, vilken fin öring! Superfin! Är du med KJ? Ja. Ja! Ja! Vilken öring! Oj! Och jag är inne i den vattnet. Och vilken öring! Det var det jag hade på innan. Ja. Galet vad enkelt det är alltså! Och vilken fin öring! Grattis! Tack! Grattis Tobbe. Tack! Snyggt Tova! Att sådana här stora öringar kan gå en sån här liten bäck. Alltså det här fisket är ett av mina favoritfisken. Här har vi fångsttabellen och tittar vi här. Öring, brons 40 cm, silver 50, guld 60 cm på en sån här pin. Tar vi upp multispinmätbrädan här, 130 cm, så lång är den inte, men vi tar och blöter den. Det är ju jätteviktigt för att inte slemskiktet på öringarna ska ta skada, för de är ju väldigt känsliga. Du tror också att KJ ska mäta i den här så den inte hoppar ur. I vattnet, ja. Så du får hjälpa mig här. Ja. Du får lägga den på här. För vi kan bara välta över den liksom. Ja, Och huvudet åt andra hållet då. exakt. Det är ju 40 centimeter. Ja, inte riktigt. Inte riktigt. 38 va? 38. Men ändå. 38 centimeters bäcköring. Skitstort. Tobbe. Grattis. Tack. Ska vi se om jag kan få upp den utan att tappa i den. Men titta vilken fin öring. Alltså det här är en riktig bäcköring. Men den här hör hemma i bäcken så den släpper jag i igen. Bara första dagen och redan en sån fin fisk. Och så många andra fina bäcköringar. Nu lever man. Den första dagen har gett oss precis den start vi hoppades på. Men fisket är bara en del av det här äventyret. De närmsta dagarna kommer den lilla stugan mitt ute i skogen vara vår bas. Det är här vi lagar maten, planerar nästa dags fiske och varvar ner efter den långa dagen ute på vattnet. Välkomna till vår enkla boning här på Rush North. Och vi har ingen el, inget vatten, men vi har en gasspis här borta. Här kan man koka det viktiga kaffet man behöver på morgonen för att orka med. Om man nu får fisk, för annars får man inte dricka kaffe, det vet ju alla. Kylmöjligheter med gasol och, för att få lite lycka i fisket, en gris. En frusen ruggig dag, en bra kamin och värma sig med. Ett bord att sitta vid efter en lång dag och den här stugan har 3 sängar. Det är litet och det är spartanskt, men man ska inte tillbringa så mycket tid i stugan, utan här uppe vill man ju fiska. Så det är det viktigaste, att man är ute mycket. Det är verkligen så skönt när man kommer upp hit i vildmarken utan det här med täckning och allting. Man bara landar i själen. Kan verkligen rekommendera det starkt. Nästa morgon lämnar vi stugan med siktet inställt på nästa kapitel. Hittills har vi följt öringens resa genom de små bäckarna där den börjar sitt liv. Nu följer vi den vidare ut mot sjön. Det är också här öringen ofta har möjlighet att växa sig större. Nästa stopp är en högt belägen fjällsjö där öringen är den enda arten vi kan fiska efter. Sjön ligger så pass högt upp i vattensystemet att arter som abborre eller gädda aldrig tagit sig hit. Eftersom stora delar av sjön är så svåra att nå från land har vi lånat en båt. Den ger oss möjligheter att komma åt fler platser och fiska av vattnet betydligt mer effektivt. Blir det örret i sjön nu, August? Det blir örret i sjön och vi startar här vid ett klämme där sjön klämmer åt lite. Tänk att det passerar mycket örret här så att ja, det är bara att kasta ut och köra. Gädda då? Gädda finns inte. Jag har bytt ut ståltafsen mot tunn nylontafs. Du plockar på, inga problem. Tycker om det här öringfisket, smidigt med bara en väska och lite små betesaskar i. Ska vi se vad kul jag hittar i min spinnerbox. Och jag vet ju att jag vill ha en stor öring nu, så jag tänker stor öring, stort bete, så jag tar en sån här 15 grams myran spinnare. Och det finns ju 2 fördelar med en större spinnare. Dels så tror jag att du får lite större snitt på öringen, men du kommer också längre du kastar i sjöar. Och älvar och små bäckar är bara små kast som behövs, men här tror jag att man ska komma långt för att öka chanserna. Och jag tänker precis som Tobbe, jag vill komma långt och det gör jag med en spintail från Multispin. Och att jag ska komma ännu längre än Tobbe. Och det kommer jag göra med det här.
Så det är tävling då, August. Du vill komma längre än mig, bara va? Alltså, Har du ett kast där? ja, du var ändå snäll och lät mig kasta först. Ja, men du, jag kan komma och kolla här nu då. Det är viktigt att låta mycket när man kastar också. Vad långt. Det kommer smälla. Jag tror på att veva högt först och sen så ner på botten senare om det inte hugger. Nej, Jag vet inte. nej, vi får se. Vi får se, det måste lära sig här. Ja. Men det är bra om det är 3 när man ska utforska nya sjöar så här, för att då kan man testa olika saker. Vak. Vaksamt August. Nej, han- Tack för att du sa det. Hjälp. Nej, jag missade totalt. Han missade inte likt honom. Jag tror min krok hakar upp sig. Skit också. Ja, men de hugger ändå. Jag missade hur du hakar upp kroken. Ingen ordning på någonting nu. Jag har. Nej, jag hade hugg. Jag är bara att kasta vidare. Men jag tror ju på betet nu. Så du köra på med det. Jag har. Första på här nu. Och det är klart det är en öring. Nej! Tappar den precis i båtkanten. Det händer ju inte. Ja, det är bara på det igen. Det kan vara fler. De går faktiskt i stim här liksom. Det är bara att kasta på. Nära land tog den. Och det här tailspinnerbetet var ju skitbra ju. Kom igen nu. Där. Nu har jag den. Nej, jag tappar den igen. Det är 3:e gången jag tappar nu. Jag kan ju fiska, men jag kan inte kroka dem. Av någon anledning. Vad jävlar var det ni? Nej. Jag är ju precis vid land. Nu tar du den. Jag fick den! Den är ganska okej. Jag tror du ska ta hål på den. Den är skaplig. Jag tar den. Jag tar hål. August? Oj, den är fin ju. Ja. Bra Tobbe! Jag är med. Jag är med. Ja! Jättebra fisk! Perfekt matfisk ju. Vi lyckades efter några missade hugg få en vacker insjööring. Men de är ju som hala ålar. Även inte en ål. Titta vilken fin August. Alltså bra jobbat Tobbe. Du kan i alla fall kroka fiskarna. Jag krokar mest och sen släpper jag dem. Bra. Men vi tänkte göra oss en catch and cook ikväll på en sån här fin öring. Och nu har en person en fisk, så ska vi fånga 2 till sån här och sen gör vi en fint foliepaket. Det låter gött det. Måste man ha till kvällen liksom. Innan. Men ja, 1 av 3 av middagen är klar. Det regnar och regnar. Himlen är grå. Inom mig är känslan blå som dina ögon Tobbe. Nej, men det är så här med fjällväder alltså. Det kan regna och det gör det just nu ganska rejält. Så ett bra tips är att ha med sig riktigt bra regnkläder. Om ni ska åka på såna här resor. För det kommer skurar då och då. Jag har ju stor nytta av glasögonen just nu känner jag. Men jag hoppas ju på att det blir lite sol snart så jag låter dem på. Jag har den. Jag har faktiskt kvar den. Ta hoven. Nu har jag öring på gång här. Oj! Yes! Det satt så långt inne efter alla mina missar. Tack KJ. Att du hovade den och bara typ kastade det över. Vad gött. Nu har vi 2 av 3. Frågan är om det är en matfisk. Det är väl att diskutera. Vi får kika på den. Ja, det var himla tur att vi fick upp den här. Det var snyggt fångat August. Ja, det är catch and cook. Du fångade den och sen ska vi laga den. Jo, absolut. Den ser god ut faktiskt. Och spinnan, eller spintailen, lossnade direkt här. Så att, ja, hade lite flyt. Ja, men den här fisken, den blir kanonbra till catch and cooken, tänker jag. Så att, Du gillar fiskpinnar? haha, tyst med det Tobbe. Så mycket större var inte din. Nu är det, tycker jag i alla fall, min tur att få en fisk här. Nu har både August och Tobbe fått fisk. Men jag har fortfarande än så länge blankat. Men jag tror och hoppas på att åtminstone få en större än vad de har fått. Ja, men riktigt trevlig öring. Mörk och fin och prickig som de ska vara, inte gäddor liksom. Alla fjällsjöar producerar inte storvuxen öring. Just den här sjön har ett så kallat tusenbrödrabestånd. Det finns gott om öring, men konkurrensen om maten är stenhård. Samtidigt betyder det att chansen till napp nästan alltid finns där. Ja. Det ser bättre ut. Yes. Kom igen nu KJ. Den är fin! Där. Maten! Ja! Yes! Bra KJ! Nu får du också äta. Ja, yes, vilken tur! Annars hade det blivit bara potatis för min del.
Ja, det hade varit rätt åt. Nej, jag skojar. Det var så värde, KJ. Grattis! Nu har vi det. High five! Gött! Vi bara klapsade till. Vi gjorde det. Vi är blöta, det är vi bara erkänna liksom att vi är... Blöta och solbriller. Och de är väldigt starka, de här små prickiga rackarna. Nu är vi färdiga med den här sjön, men vi har fått nys om en helt annorlunda spännande sjö som vi ska testa nu. Som ni märker, träden blir lägre och lägre och snart kommer de inte finnas alls, för vi är på väg till fjällen och ska fjällfiska öring. Det här blir resans utmaning. Vi kommer gå en bra bit nu och vandra. Först på lite träskmark och sen ut på kalfjällen. Och det är stenigt och det är en bra bit att gå. Men där ute så finns det en liten chans som vi talar om. Som det ska finnas riktig fjällöring. Och jag har alltid haft drömmen att gå dit och sen fånga en sån där äkta vild fisk. Det är en tuff vandring vi har framför oss. Hoppas att det är värt det. Långt från asfalten, långt från täckningen. Det här liknar inte Småland för 5 öre. Nästan framme nu, det är bara över sista bergsklacken. Men det bästa när man vandrar så här, om man vill ha lätt utrustning, det är att man inte behöver ta med sig vattenflaskor. För här rinner en liten bäck och det är bara att dricka om man blir törstig i bäcken. För det är så klart och så rent att det inte ens är farligt. Alltså jag visste det, men KJ han är redig bushman. Och det är inte bara en bushman han är. För kolla hans brallor, han går med jeans hit på fjället. Ja, det jag hade att välja på var galon eller jeans. Och jag blir nog blöt oavsett, så det blev jeans. Alltså jobbar en riktig bushman och har inte ens vattentäta kängor heller. Så han är dyngsur, han gnäller inte ett skvatt, han bara ligger och går så här. Det är härligt, det är min vän det. Somliga går med trasiga skor. Säg varför är det så? Gudfader som i himmelen bor kanske vill ha det så. Titta, här är den alltså! Det är så nice ju! Äntligen framme August och KJ. Ja, det är jätteskönt alltså. Jag bara hoppas att det är någon fisk här som inte gjort allt det här förgäves. Ja, det hade varit riktigt segt. Visst, vackra vyer för all del, men det är också lite ruggigt. Det är ju inte en jättestor sjö och jag tror inte fisketrycket är jättehögt här. Det är bara frågan när man kommer till sådana ställen, man vet ju inte vad man kan förvänta sig. Är det stora öringar här? Är det små? Är det många? Det är ju det som är spännande att utforska sånt här. Du förutsätter att det finns fisk här, Tobbe. Jag vet inte, alltså den ser väldigt grund ut och den är inte jättestor, ligger högt på fjället så det blir kallt för fiskarna här på vintern. Men jag hoppas på det bästa att vi får något nu alltså. Och jag fortsätter med multispinn och myran. Har ju fungerat klockrent hittills, så varför lämna ett vinnande koncept? Första kastet, får vi se ifall det är någon öring här. Jajamensan. Ser man, får iväg, spinnar här i vinden. Ja då, ja, ganska bra kast. Det är grunt här, jag tror jag fick skräp på direkt. Nej, det släppte nog, men jag kände botten. Jag tror det var ett hugg först. Ja, fisk! Fisk! Ja. Det tog inte lång tid. Andra kastet så satt en liten öring på här. En fjällöring. Så det fanns alltså fisk här. Titta så fin den är. Titta vilka fina röda prickar det var på den här öringen alltså. Så himla roligt. Vilken tur att vi drog hit, Tobbe. Verkligen. Nu ska den få gå tillbaka. Hejdå! Kul för KJ, han behövde lite medgång efter de där blöta byxorna och trasiga skorna tror jag. Jag har fisk! Jag har fisk! Ja, oj vad den hoppar! På en tokig öring här! Oj, oj, oj! Han sticker i fin! Nej! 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 Det var bra öring alltså! Hoppade typ 3 gånger också! Vilka galna tokiga öringar det var här! Skitkul! Jag bara kasta igen! Öringen klarar miljöer där många andra fiskarter aldrig skulle trivas. De kalla, klara fjällsjöarna kan se karga ut, men under ytan finns ett liv som anpassat sig till de tuffa förhållandena sedan tusentals år tillbaka.
Jag har fisk, jag lät det sjunka bara. Jag också. Typ en sån som Augustsson. Dubbelhugg! Ja, vad roligt. Och det är fin, alltså det är fin här. Den är fin. Det är fin. Hoven. Oj, ska vi ta? Jag tar den först. Ja! Var min. Har du min? Och den är fin. Jag vill ha den. Skynda dig. Gå i. Ja! Fjälllycka! Yes! Riktig fjälllycka, dubbelöring. De är fina. Det är ju fin size på dem alltså. Det är inga små, det kan jag säga. Oj. Nu är problemet att en av krokarna satt sig i hoven och man vill ju värna de här fina fjällöringarna. För jag tror att de tar ganska lång tid på sig och blir så här stora. Så det är bättre att katta en krok och sen byta det än att den där fjällöringen skulle dö. För de här måste man bara släppa tillbaka. Det är alltid lite mäck med det här, men bara katta så här. Så. Titta vad lätt. Nu vill man ju så gärna ta en kik på dem. Wow! Så ska vi se. Hålla upp den här underbara, vackra fjällöringen. Helt klart värt resan. Resan, alltså vandringen som det är att ta sig hit liksom. Inga dåliga fiskar, eller vad säger du? Kom igen! Nej, jag älskar det här alltså så himla mycket. Jag tycker de är så fina. Jag har sagt det innan, jag säger det igen. De här röda prickarna är så himla coola. Hade vi velat laga mat så hade det varit en perfekt matfisk. Men vi har redan tagit matfisk så att de här får gå tillbaka faktiskt. Stopp. Då var det dags för en liten fråga till er som kollar på våran adventskalender varje år på kanalgratis.se plus YouTube-kanalen. Vad vill ni se för nytt och spännande i år? Fler gäster, fler tävlingar eller fler utmaningar eller något helt annat? Skriv gärna era förslag i kommentarerna. Vi noterar allting. Och till er som vill säkra er kalender redan nu så finns årets upplaga ute till försäljning. Och för att fira kalenderns 5-årsjubileum så har vi utöver roséguldbiljetten och den vanliga guldbiljetten även gömt fina överraskningar i 50 kalendrar. Vi ses i kommentarsfältet. Nu känner jag att det är min tur att ta en öring här. Jag har knappt tagit ett enda kast. För de bara köttar upp öringar, de där två öringmästarna. Oj, jag har den! Den här är också... Alltså jag fattar inte hur snittet är på den här sjön. För jag vet att ju högre upp sjön är, ju svårare, ju längre tid tar det för en öring att växa. Men de här var ju bra size på. Är det med KJ? Jajamän! Nyp med armen. Det här är också en skaplig öring och det känns att de är helt sjövilda här uppe. Jag vet inte varför. Men titta vad fin och röda fläckar. Det här är livet. Det här fisket är ju för lätt. Myranspinnaren kasta ut och fånga. Men vi har fått faktiskt ett par drag som kallas för genidraget av Henrik på Rush North. Och så här då ser de ut. Riktigt heta små skeddrag. Snygga färger. Se om de är så här geniala som namnet säger att de ska vara, genidraget. Nej, men med tanke på att jag också behövde knipsa en av de här 3 krokarna från myran så passade det ganska bra för mig att byta dragen då. Och den här är ju gul och vit och lite röd. Så jag tänker jag ska försöka köra på någon lite liknande färg här. Så jag tänker jag testar den där gula. Är den ens gul, KJ? Grön är den inte i alla fall. Det ser guldig ut. Ja, okej. Lite guldig då, men ja, lite liknande sådär kanske. KJ tog bara för sig att välja först här. Ja, men jag är snäll mot dig. Så tar du den där gula du. Så får väl Tobbe ta nummer 2 här då. Jag kör naturligt. Jag tror på den här röda som ser ut som en röding. Inte för att det går röding här, men det är ändå en naturlig färg. Då kör jag på det skrikigaste som fanns här, nämligen illgul med lite svart på. Det tror jag stenhårt på. Ska vi se vem av oss tre då som är mest geni på att fånga öringar? Det är inte jag, för jag fick ett trassel. Och jag fick trassel på direkten här i toppen. Och jag fick iväg mitt kast. Frågan är om draget är genialt. Det får vi också fråga oss. Vad de kastar långt. Men också 7 helvetes medvind. Jag har. Hade. Jag har. Snyggt, August. Är det stort? Alltså det roliga var, jag gjorde idiotvevare och sen vevstopp. Och då klippte den i vevstoppet. Va? Ascoolt, jag trodde inte öringen gjorde så. Och den är fin! Hov! Kommer August.
Ta mitt spö. Jättefin ju. Ah. Jag tar den, August. Ja, gör det. Och... Ej! Vilken örret! Vilken lyra du gjorde, Tobbe. Örret, August! I kulpen, nästan. Oj, oj, oj! Gula genidraget! Levererade fin öring igen. Ska jag hjälpa dig kroka av den? Ja, du Satt i knappt någonting. tog i mungipan som man säger och tog i vevstoppet. Det var intressant. Tokvevning, vevstopp, bam! Ja, jag får gå tillbaka då. Vi har ju maten klar. Jag fick också på genidraget nu. August, geni, kan du hjälpa mig att hova? Ja, va? Ja, alltså de är ju skapliga. Det är inte bara att ta in dem här. Hoppa gör de också. Är du med, August? Jag är med. Oh. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Svart öring som tog på en liten fjällröring-imitation. Det här får gå tillbaka också. Fisket har varit helt klart över förväntningarna. Det har varit så värt att gå den här långa vägen. Men vi har som mål under den här Norrlandstrippen att få en redig grisöring. Och därför måste vi ändra om taktiken helt och hållet. Vi skulle vilja fånga en öring över 2 kilo. Det tycker vi är en riktigt stor öring. Men först måste vi såklart laga de där öringarna vi fångade tidigare. En måltid smakar sällan bättre än när man själv varit med hela vägen. Från det första kastet till det sista vedträet på elden. Tobias står för kvällens supé. Foliebakad fjällöring med primörer, potatis och en romsås. Välkomna till Galants filéskola. Så här filear man en öring. Svårare än så var det inte. För att få smak behöver man salt och peppar, massa dill, schalottenlök, krossade enbär så man får den där vildmarkskänslan och även citron och sen avsluta med stor klick med smör. En styck öring på väg här, August. Hoppas det smakar galant. Tackar. Ja, romsås här och lite öring. Vi testar och smakar. Se man får godkänt i restaurang galant. Det är verkligen galant smak alltså. Restaurang Galant, åk dit. Hade du betalat 500 kronor för det här? Ja, lätt. Tobbe, du kanske skulle testa att byta karriär. Hade du betalat för det här, August? Nej, jag hade fiskat upp det själv för jag tycker det är så roligt att fiska. Och sen har jag lagat till det. 5 av 5. Vi har följt öringens resa från de små bäckarna där livet börjar, via fjällsjöarna där den växer upp. Nu återstår den sista delen av resan. Platsen där några av fjällvärldens allra största öringar lever. För att fånga de riktigt stora öringarna så måste man fiska på rätt plats. Och här bakom mig så är en stor sjö och där vet vi att det simmar monster. Problemet är bara att de är inte lätta att fånga. Förra året hade jag turen att fånga en sån här drömöring på 6,2 kilo. Och det är ett minne och en fight som jag aldrig kommer glömma i hela mitt liv. Nej! Oh! Ta den! August! Men rimligaste sättet att fånga de här öringarna är att åka ut och trollingfiska dem. Och därför har vi tagit hjälp av Henrik som har en trollingbåt och som kan hjälpa oss att nå de här drömfiskarna. Ja, jag har ju aldrig fått en öring över kilot tror jag. Så att idag är det ju verkligen en riktig chans att få en stor öring. Så det hoppas jag på. Här kommer vårt bästa hopp för öring, storöring. Vad tror du om våra chanser idag att fånga en redig gris? Ja, det är bättre än förra året, tänker jag. Bättre än förra året. Och förra året så drog jag en på 6,2. Ja, men det här känns riktigt lovande alltså. Lite större beten nu när vi ska fånga sådana här storöringar. En bomber, ja, kan vara så 12 cm och sen ett genidrag, en lite skeddrag då. Så vi testar lite olika. Och sen August som kör sin favoritplugg. I med den här så är det bara släppa ut en bit, blia lite med något sänke
På med paravanen längst ut så smäller det. Vad är det för plan här nu då, Henrik? Planen är att köra över fisk och att KJ ska få ta sig en stor öring. Det låter ju lättare sagt än gjort, men det är bara att köra på August. Ja, fruktansvärt god känsla. Och det blåser lite med så det är myggfritt. Det är jag glad över efter dagarnas mygg som har bitit upp mig. Långt ifrån alla öringar växer sig stora. Men några få gör ett avgörande val. De går från att leva på små insekter till att börja jaga fisk. Från den dagen förändras allt. Och när en fisk plötsligt kliver på ordentligt vet man aldrig riktigt vad som väntar i andra änden. Första fisken här! Du måste bara få upp den. Hur känns det, Tobbe? Jag är osäker om den är kvar. Jag är osäker alltså. Men vill du upp och kolla, det kan sitta en liten 2 hektars öring på. Jo! No. Jo, det är fisk! Det är fisk! Killar, det är fisk! Det är ju en på! Ja, hov! Ja. Jag fixar. Hov. August! Tobbe! Ja, den här! Nej. August! Den här kan du få ta själv, Tobbe. En gädda! De här kan vi ta hemma i Småland. Så det får vi, den får du ta, hjälpa till. Varför åkte jag hit för att fånga gädda? Men du kör ju med wobbler. Du får väl alla gädda, det vet du ju. Det är spännande att det händer någonting nu. Men vi får väl ta och lossa av den här, Tobbe. Ska vi äta den sen? Nej, det ska vi inte. Vi ska inte äta gädda. Ja, men första fisken idag, men det här är ju inte någonting man vill ha, så det är i med gäddan igen. Hej då. Ja, nu är vi igång! Okej, en snabb grej bara innan vi kör vidare. Ni som följer Kanal Gratis har säkert sett att vi har visat upp Fishbud, appen där du hittar nya fiskevänner. Jag och Hanna har redan hunnit matcha och fiska med några av er och det är sjukt kul att se hur många av er som har laddat ner appen. Sen vi började prata om den har flera tusentals nya användare gått med. Och stort tack för att ni står ut med de här avbrotten ibland. Vi vet att reklam kan vara segt, men det här är något vi verkligen tror på. Om fler hittar fiskekompisar kommer fler ut och fiskar och det är bra för hela sportfisket. Så tack för att ni hjälper till och stöttar både oss på Kanal Gratis och svenska initiativ som Fishbud. Men nu är det slutsnackat, tillbaka till fisket. Jag står i ytan. Det är fisk här nu på mitt och den drar åt sidan med. Är det stor? Öring? Det vet jag inte, men hoppas ju. Är fisken uppe i ytan är det ju oftast en öring, så vi håller tummarna. Det känns ju inte som ett monster, men man vet inte. Jag har haft fel förr när det gäller fiskar. Den kanske följer med liksom när jag vevar här. Fram med hoven. Och vågar vi det? KJ som hovmästare. Är du nervös nu, August? Jag är nervös, det vet du. Alltså... kände stånkade till där. Nu är det nära. Gädda? Nej! Ja, det är bra gädda. Och ja, men den är fin ju. Oj! Ta den bakifrån. Är det så? Ja, men lite besviken ändå. Men samtidigt kul med fisk. Det var en kamp ändå. Det var en liten kamp. Så jag är glad. Ja. Skaplig gädda, bonusgädda på öringfisken. Det tackar man ändå inte nej till om de är så här fina. Men det är ju lika prickig som en öring. Ja, alltså det är typ en öring nästan. Grov i ryggen med. August, han har åkt 110 mil för att fiska gädda. Glad entusiast kallas det. Och hej! High five sa den med. High five. För det var slem på den. Nej! Nu har du i alla fall fått känna på hur en fisk känns. Ja, just det. De största belöningarna kommer sällan snabbt. De kräver tålamod, uthållighet och en vilja att fortsätta, även när ingenting händer. Och ibland är det allt som krävs för ett enda hugg. Tobbe! Det är fisk på ditt spö! Kom igen, var en öring nu. Är det öring? Nej, jag vet ju inte. Nej, jag trodde du såg det. Jag sa kom igen, var en öring. Ja, var en öring. August, är du med hoven? Ja, jag är med hoven. Det är nog gädda alltså, jag tror det, August. Den tar lina! Det är ingen öring! Det är en öring, killar! Ja, det kan vara en öring. Det är en öring! Jag såg den, det är en öring! Såg du den? Ja, det är en öring! Det är en öring! Woo! Shit vad den tar! Kom igen nu, Tobbe! Jag får inte in någonting.
Du får dra åt bromsen ju. Men jag vill liksom inte... August, inte att jag inte har hård broms, så att jag håller tummen på spolen. Det finns här också. Jag tar den då. Men alltså... Får inte in den här alltså. Jag får in min i alla fall. Jag tror du är klen, Tobbe. Alltså det är inte en öring, du hade den gott, Tobbe. Ja, men jag får ju inte in någonting. Nej men... Men August, du fattar inte hur tungt detta är. Pumpa? Men det går inte. Är det så tungt? Ja, men ja! Men alltså August, det är ju som att spela gitarr alltså. Det är så. Jag släpper vid gäddan nu då. August, vill du känna hur det här håller då? Jag kan känna. Så ska jag inte grälla sen. Släpp en gång. Ja, men du måste hålla här. Håll. Ja, jäklar vad tungt. Det går inte pumpa. Men det måste ju vara något... Jag får inte riktigt ihop hur den här kroken... Nej, men det går inte pumpa in. Nu får jag med den lite faktiskt. Spännande! Tobbe! Vad är det för något? Där kommer det någonting. Vad är ytan? Jo! Det såg ut som en öringstjärt. Var det? Det ser ut som en öring. Ja, jag vet inte. Jag har inte kunnat göra bedömningen. Det är... Nej, jo, en öring! Öring! Ta den, August! Ja! Jag satt den! Ja! Fin öring! Fin! Jättefin! Ja! Alltså, ni fattar inte. Det gick inte att få in. Jag fattar inte varför. Vilken öring! Här har vi fisken nu och jag tror den kan väga närmare 4 kilo. Vilken fjällöring detta är. Ja, det var ju precis det här vi kom hit för. Och det är en riktig praktöring. Så, ja, men en perfekt avslutning på en bra fiskeresa. Den här måste ju mäta sig hur lång den är. Det är grisljud. Det är grisljud faktiskt. Ja. Nollad här. Och ska vi se, August, hur lång den är. Du får 67. Ja, 67 centimeter får du. Det här blir ju kvällens grillbuffé, så vi hade inte vägt så här om vi skulle släppa i den. Men, August, i med kroken. Ja. Ja, det är över 3 kilo. Hon väger 3,1 skulle jag säga. 3,1 får du. 3,1. Tack August, bra hovning allting. Ja, det där var kul alltså. Vilken fisk. Det är ju såna här öringar som vi kom för. Det är det verkligen. Titta vilken avslutning på den här resan. Nylagad, nyfångad öring. Tar vi lite öring här. Vad smälter i munnen alltså. Vilket avslut på en bra resa. Vad vi har fått uppleva här uppe i Norrland. Fiska öringar på så många olika ställen. Helt slående vacker natur. Och sen så det här fisket som vi har haft. Alltså det är en riktig drömresa. Glöm inte de här fantastiska middagarna man kan göra på fjällets och öringar. Alltså det är så gott. Det bästa med den här resan, det har varit vildmarken. Det har varit de här grabbarna. Det har varit god mat och gott fiske. Men vi såg ingen björn. Vill ni se oss åka på fler sådana här resor där vi fiskar många dagar? Glöm inte gilla och prenumerera, så ses vi nästa gång. Ha det bra, tja!